är det ju måndag igen. Och jag har liksom bara accepterat att är man 52, har varit med om en hel del, har lite problem med tarmar och allt vad det nu är, går på koloskopi och massa annat skit man har gjort i livet, ja, men då kanske man får finna sig att man har en liten mage. Men det betyder ju inte att man inte kan hålla sig i form, att man kan fortsätta och träna. Det är bara att man får acceptera att man kanske inte får den där platt magen. Men det är okej. Jag tycker om mig själv ändå. Jag kämpar på helt enkelt. Och det hoppas jag att ni också gör. Då kör vi. Magen behöver lite träning på olika sätt. Det gäller att vara snäll mot kroppen. Har man genomgått olika undersökningar och gjort koloskopi och massa olika grejer, ja, men då vet man att man ska vara snäll mot sin mage, mot sin kropp. Och tänka sig för lite mer. För när man är över 50 så då kommer mycket skit. Så det gäller att man är noga. Så kan man slarva lite då och då. Det får man göra. Men det måste vara måtta på det. Men jag är så himla tacksam ändå. Liksom, att ja, man mår så pass bra som man gör ändå. Det får man vara tacksam över. Men det känns i magen just nu. För ni ser ju att den nuddar ju magen hela tiden. Dunk, dunk, så här. Och då känns det. Och det är precis så det ska vara. Det ska ju kännas. Ja. Jag kör inte så jättemycket mer än så, utan...